Idag ska vi prata om prisstabilitet. Europeiska centralbankens råd har definierat prisstabilitet som en ökning på årsbasis i det harmoniserade konsumentprisindexet i euroområdet på under 2%. Ursäkta, kan du förklara det på ett enklare sätt? Jag har tänkt dig en varukorg fylld med många olika produkter som till exempel bröd, tomater, mjölk eller saker som skor eller datorer. Priset på denna varukorg kontrolleras regelbundet och sen räknar man ut den årliga prisökningen och i sällsynta fall prissänkningen. Med andra ord, om ökningen är lägre än 2% har vi prisstabilitet. Blev det klarare? Okej, vi börjar om från början. Varför har vi överhuvudtaget pengar? Om vi inte hade haft pengar vore vi alla tvungna att byta saker. Hur kan en bagare betala för en hårklippning genom att erbjuda frisören bröd? Men vad händer om frisören inte vill ha något bröd? Hur skulle han få betalt då? Då blir allt väldigt krångligt. Därför uppfann man pengar. På så sätt blir det enklare att handla. Men kom ihåg, pengar har inte alltid behållit sitt värde. Ibland har priserna skjutit i höjden. Oj! Va? Vad hände? Var är vi? Jag vet inte. Men jag är hungrig. Titta på dem där. Vad kan vi få för 4 mynt? Vad får du lov att vara? 2, tack. Det räcker inte. Han höjde priset. Varför gjorde du det? Folk har mer pengar att använda än det finns varor att sälja. Därför har efterfrågan på mina bakelser ökat och priset på mjöl har stigit. Jag måste ha råd att betala mjölaren och priset på vete till min ugn har också gått upp. Det är dyrare för mig att baka nu. Nästa! Oroa er inte. Ni behöver bara mer pengar. Coolt, tack så mycket. Det kan inte vara sant. Han höjer priserna hela tiden. Vi kommer aldrig att kunna köpa något här. I så fall behöver ni bara mera pengar. Vänta lite. Jag vet vem du är. Du är inflationen. Smart. Och eftersom du är så duktig så ska jag ge er alla här ett penningpris. Nej, sluta! Oj, det här är fantastiskt. Nej, det är det inte. Om det finns för mycket pengar för samma antal produkter pressas priserna upp och pengarna förlorar i värde. Titta vad han begär för den här fisken. Den är dyrare än den var förra månaden. Tidigare hade jag råd med den, men inte nu längre. Priserna stiger hela tiden, men inte min pension. Och mina sparpengar funkar i värde varje dag. Det är alltid de som inte har så mycket som får lida i tider som dessa. Det är det som menas med inflation. Och när den väl har uppstått är det svårt att stoppa den. Här kommer den igen. Kom så sticker vi. Jag är glad att vi kom undan. Undrar vem som håller koll på inflationen nu för tiden? Sa inte läraren något om Europeiska centralbanken och prisstabilitet? Jo, det kunde vara bra att få veta mer. Titta vad vi är. Ursäkta, är det sant att det är ert jobb att se till att priserna är stabila? Hur gör ni det? Kanske jag kan hjälpa er? Jaha, vad kan jag hjälpa er med? Vi såg just inflationsmonstret och vilka skador det orsakar. Är det ni här som tar hand om det? Inflationsmonstret? Just det! Jaså, det är väl det här du menar. Är det inflationsmonstret? Men det är ju pyttelitet. Det är det. Och det är för att vårt jobb är att se till att priserna hålls stabila. Vi strävar efter att hålla inflationen under men ändå nära 2% på medellång sikt. Men hur gör ni då? Vi tar reda på om det finns några hot mot prisstabiliteten. Vi gör 2 olika sorters analyser. För det första övervakar vi ett antal faktorer som till exempel ekonomisk tillväxt och oljepriser. Det är faktorer som kan pressa upp priserna på kort sikt. För det andra håller vi ett öga på hur mycket pengar som finns i omlopp i ekonomin. För mycket pengar kan pressa upp priserna på medellång eller lång sikt. Men varför? Vi vet att i perioder med hög inflation har det alltid funnits för mycket pengar i omlopp. Om det finns allt för mycket pengar som jagar allt för få varor så riskerar vi att få högre inflation.
Som när alla vill köpa samma bakelse på torget. Ja, men inflation uppstår bara om det sker en allmän prisökning. Inte bara för bakelser utan för alla varor och tjänster. Men vad kan ni göra åt det? Kan ni till exempel hindra bagaren från att höja sina priser? Nej, det kan vi inte. Men vi kan bestämma hur hög räntan ska vara. Det ska jag förklara. Om du tar ett lån för att köpa till exempel en ny bil eller ett nytt kylskåp måste du betala ränta. Den beräknas efter en räntesats. Med andra ord är räntesatsen priset på pengar. Ju högre priset på pengar eller räntesatsen är, desto mindre kommer efterfrågan på pengar att vara. Folk lånar inte så mycket pengar om det är dyrt. Just det. Därför är det vår uppgift att fastställa räntenivån. Så ni kan se till att priserna är stabila på sikt? Just det. Och om vi har stabila priser skapar det förtroende. Det gör det enklare att spara och investera. Om ni går och handlar om några månader kommer saker och ting att kosta ungefär lika mycket som nu. Företag investerar också mer, vilket får ekonomin att växa och samtidigt skapas arbetstillfällen. Och det gör säkert landet mer välmående. Ni förstår, om den här lille mannen växer till sig kan det bli ett problem för ekonomin. Han kan rent av få folk att tappa förtroendet för sina pengar. Och det är därför vi på Europeiska centralbanken och inom eurosystemet tar vårt uppdrag på största allvar. Eurosystemet? Det är Europeiska centralbanken och de nationella centralbankerna i de länder som tillhör euroområdet. Men det är faktiskt inte det enda vi håller ett öga på. Jaså? Nej då, ni förstår, det här är deflationen. Vad är det för något? Deflation är en allmän prissänkning. Låter jättebra. Nej, det är det inte. Ni förstår, precis som inflation kan deflation skada ekonomin. Vi tar ett exempel. Om alla priser sjunker stadigt kommer ni att vänta med att köpa något och förväntar er att det kostar mindre efter en vecka och ännu mindre efter en månad. Av samma orsak kan ett företag besluta att skjuta upp sina investeringar och då blir ekonomin lidande. Oj, så de där kan råda till det. Jaha, och vilken är då Europeiska centralbankens och eurosystemens viktigaste uppgift? Att bevara prisstabiliteten. Bra. Och att bekämpa inflationsmonstret. Ja, jag antar att man kan kalla det så. Yeah!